fan vad gott det är. Spöberg i skymning. Ska bara försöka veva lite. Det är så jävla gott! Den första laxen för jag. Det ser ut som en lax i alla fall. Ser. Där, ser du. Ja, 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 jag ser den. Ja, ja. Stor eller? Ja, 4-5 kilo kanske. Ja. Oj, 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 oj. Jaha! Hur känns det? Första för jag. Ja. Helt underbart. Det var ett stycke hit idag, du. Det var det. Nu ska vi se, jag ska bara få innan så. Ja, den är inte dålig. Den är inte dålig, nej. Det är riktigt. Det måste vara 7-8, vet du. Nej, så stor är den inte. Är det inte? Nej. Och fisken kämpar också bra. Jag missat hela, jag hade en kalabalik, ska jag säga det. Han gick runda stenarna där. Drog linan runt två stenar där borta. Så jag trodde jag aldrig skulle få upp den. Jag tänkte nu gå och tafsa alltihopa, tänkte jag. Ja. Det skulle vara jävla typiskt. Ja, det är så jävla gott. Ja. Ska vi se här. Hon kan få med skärt. Skärten på den, men det är inte så dålig ändå. Den är en bra fisk, alltså det är bra storlek på den ju. Ja. Den kan hålla på ett tag där. Ja, du, han sitter bra för jag såg flugan. Jaha. I kinden så. Den släpper nog fan inte. Den har kraft kvar. Så är det. Ja, du ska fan inte ner där igen. Vilken snygg bild det blir nu du. Jävla underbart. Ja. Nu då? Nu kommer de ut där ju. Ja, det måste vara fint så jag får en skärsbåg. Ja, där sitter perfekt på kikaren. Det är varmligt då. Nu lägger den sig fint där. Nästa. Ja, den är landad! Fan vad gött! Ja, så, nu är fisken kolla, här också. Kolla vad fin den är då. Ja, fruktansvärt grann. Helt underbar. Ja, då ska vi se. Grattis! Tack så mycket. 87 centimeter. 6 kilo. Ja, 6, 7, ja, 6 någonting. Ja. 5, 6 någonstans. Jag vet inte. Där. Där är den. Ja! Ja, det var.